What about me and not your mom? Maybe this is part of that machine that Weasel was gabbing about. You're not giving me any fucking love, Mike. Well, så, okej, okay, nu kör vi då. Kom ihåg, ta inga nukes om ni inte verkligen måste. Jag måste. Ja, jag vet. Oops. Nej, ni bara lämna mig. Jag har vi rocket. Okej, vi köper, vi fixar det gratis då. Nej. Nej. Okej, okej, dra ut den då. Ah, teabag. Vad fan? Kalla ner det. Jag är på en stund. Kalla ner det. Fan, kör mot. Hej då. It's time to go. Jag är på en stund. Kom hit, du ska kramma så hårt. Jag kör mot igen. What the fuck? Magic bullets? Sure, I'll take your magic bullets. Fuck me. Oh, jävlar! Hey, jag sätter på jag. Ska vi göra det här? Men Pontus, hur fix man? Hur fan? Hur sätter man fast här på Pontus? Måste man köpa? Men varför kan jag... Måste man ha alla? Men jag blir ju... Ja, du vet jag. En zombie. Kom här. Nej, inte dit. Ja. We should take this to a work. Ah! Ah! Jävlar! Ah! Där är jag. Jag blev slagen av vakten två gånger sen.
cheeseballs. Vänta, ta inte, vänta. Vad fan, nuken här inne, det var ju inte ens någon här. Cheeseballs, en zombie, cheeseballs. Jag väntar med den. Grejen. Nej, jag måste ha ljugnugg. This looks like it should fit with something else. Oh my god. Ja, men du. Nej. Han stack ner någonstans. Nå. No. Jag kommer. Man hämtar med Wardens office. Vid Wardens office. Jag tycker det är skriven. Jag har fan 6000, jag är ja. Fan! Jag gör det. Jag är ganska bra på att göra den här saken. Öppna dörren här. Öppna dörren! Åh, jag fick blandgas. Fick du? Ja, den enda. Men han kan inte ha blandgat väl. Därför man kan bara ha två. Don't tell me I don't have dough. Oh fuck, jag har ingen pengar. Fuck, vad jävligt bra, jag har inte. You had time, you broke fucker. Var är ni? Vi är här uppe, du vet det. Ja, ah, just det, ja, ni kunde... Jag köpte aldrig ljug. Jag fick såhär... Ja, är allt man kommer in eller ut? Det kommer allt. Får se här nu. Fula! Okej, men vi är på en gång. Där vid hamnen och du vet, där den hissen. Jag kommer göra det bättre om du springer efter Pontus. Jag följer efter Pontus och du följer efter mig. Jävligt bra. Ja. Just det, Ordens Keep. Ja, men det är alla. Jag har nu bara en del kvar. Nej. Här är mystery, va? Ja. Ja. Jag är med! Ja, ja, jag väntar. Men det gjorde inte jag! Kvar där uppe. Fan, är du fortfarande uppe? Ja, jag kommer inte ner. Väntar du här, eller kan du vara där? Vad fan gjorde du? Nej. This shit is fucking great. Jag är klar med det. Ja, jag springer. Jag springer in. Jag fixar koden och det. Ja. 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 Jag gillar inte tantellor, de är giftiga. Nej, jag öppnar. Vadå, jag glömde det, jag trodde du... Okej, jag är fortfarande här uppe. Vad händer då? Ja, det är den hälsoutskriven. Jaha. Ja, det är ju på. Ja, det är
Han paunar den här jävla zombien. Tarantula. Fail, för han bara försvann härifrån. Han teleporteras ner. Ja, han gör... Jag kan... Part to choir. Va? Jaha, just det. Jag glömde bort den. Då ja! Vi ligger ner. Kolla på mig. Vi dör utanför! Du får bara kasta den här. What the f***? Vänta, vi springer upp med dem. Han kör bli artig. Ah, fuck. Kill that asshole. Well, that's on dust. Don't bother coming back. We still bother calling. Stay away. Can we shoot on it? Ljugsen har jag ingenting annat. Jag har köpt den. That's for giving me lip. Och double tap. Ja, då går jag också med, för jag tänkte fan inte vara öppen. All right. I should keep the fucking questions off my back a bit.